Nu ska vi se om man ser här. Nu har jag tagit min app som heter Tower och laddat ner den. Och nu har jag connectat då till, fått kontakt med den via Bluetooth. Och så får jag massa information här. Här till exempel kan jag gå in på checklist och se hur många satelliter. Ja, 13 satelliter har jag just nu. Full batteristyrka. Och 16,8 volt ungefär. Sen kan jag gå in här på editor och planera en resa för den här helt autonomt. Då skickar jag bara iväg den. Då kan man gå in och... Oj, nu gick jag ut Tower här. Arm till exempel. Så. Och nu har jag waypoint received. Då står det disarm och så har jag take off. Då sticker den bara upp. Och sen kan jag köra knappen auto. Då går den helt autonomt. Den rutt som jag har bestämt med olika waypoints. Så, nu ska vi se om vi kan köra lite då. Se om det går. Bra.